1340 eller 1336, en rätt linje skär y är lika med x upphöjt till 2, subtraherar med 4, där x är lika med negativ 1 och x är lika med positiv 3. Vi börjar med x är lika med negativ 1, så har vi y är lika med negativ 1 i kvadrat, subtraherar med 4, så får vi negativ, vad blir det? Det blir 1. 1 så 3 med 4 så blir det negativ 3. Så har vi en punkt där nu. Negativ 1 och negativ 3. När x är lika med 3 så har vi y är lika med 3 upphöjt till 2. Varför jag har parentes där, det vet inte jag. Ta bort parentes bara. Så har vi 9 så 3 med 4 är lika med 5. Så har vi 3 och 5. När vi har två punkter så kan vi lösa rätta linjens ekvation y är lika med kx adderat med m. Och k är y sub 2, så där är y sub 1, dividerar med x sub 2, så där är med x sub 1. Är lika med nu då, om vi börjar med den här så har vi 5, så där är med negativ 3, dividerar med 3, så där är med negativ 3. Så har vi 8, det blir positiv, dividerar med 4, så får vi positiv 2. Då har vi k-värde redan, jag kan använda den här punkten igen en gång till. Så har jag 5 är lika med k är 2, multiplicerar med x är 3, här. Och därmed m, så löser jag m då, så tar med 6 till båda led. För att den där blir 0 så har jag m är lika med negativ 1. Så min linjärfunktion nu är 2x. Så det här med 1. Så förlåt för det. Så har vi hittat den där funktionen. Linjens funktion. Rätta linjens funktion. Eller ekvation.